Hej, snart fortsätter sjörövarfilmen och den är ju ganska spännande. Men för att ge dig chansen att vinna lite tid så ska vi berätta hur filmen slutar. Vill du inte veta slutet? Blunda nu. Nu kan du titta igen. Du som tittade har sparat 71 minuter som du säkert kan ha större nytta av. För tid är ju som bekant pengar. Nu fortsätter Hook.